Ja, vi står här i Marstrand och det har varit seglingar med 2-4. Vi har seglat, vad heter den första, sa du? Det är ranking nummer 1. Och tillika Carl Ossianssons pokal. Är ju priset som vi seglar till. Det är ju en Carl Ossianssons pokal. Ja, en Göteborgs seglare som gick bort för några år sedan i cancer. Och det är ett heder av hans minne. Ja, just det. Men det var väl lite komplikationer med det där, för att du glömde priset hemma. Du har redan fått det en gång. Jag vann ju förra året då rankingen på västkusten i Stenungsund och fick det där jättefina priset. Och åkte naturligtvis ifrån det, och risken var ju att jag fick stå här och skämmas. Men nu ordnar det sig att jag ju spikar ju sista reset. Du hade en anledning att vinna. Jag hade två anledningar. Vi har haft en liten inledning här nu, men jag får fråga vad du heter. Jag heter Lennart Heselius. Och du är ingen nybörjare? Nej, jag har ju Marstrand. Jag har ju bott i Göteborg i min ungdom i 5-6 år, och Marstrand tränar vi ju nästan jämt när vi seglar finjoller på den tiden. Men då var vi aldrig på den här fjärden, utan då var vi på den norra delen utanför öarna. Hade du seglat finjoller och satsat på OS också? Jo då, det var ju hård satsning. Det var ju därför jag hamnade i Göteborg, för att det var svårt att träna bland isflaken uppe i Gävle, så att jag flyttade hit och bodde här i 6 år och förbättrade mig mycket. Så det är en veteran vi seglar mot, vi nybörjare? Ja, så kan man väl säga. Nu är jag väl inte så... Ja, jag seglar sedan 2004 då i den här klassen. Och trodde väl aldrig att jag skulle ha någon karriär i segling vid den här åldern, men så blev det? Ja, det är ju, jag är ju inte äldst en gång, utan jag är ju nästan någon slags medelålder i den här klassen, och det känns ju skönt. Men du seglar ju alltid på topp, alltså vad är receptet? Ja, receptet, det är som du säger, jag menar, har man hållit på med en sport så länge, så är det klart, taktiken finns ju där någonstans. Det är lite schackspel det här, och det har man ju med sig. Sen är ju den andra ingredienserna, det är ju farten, tekniken, trimningen och allt det där har man ju liksom med sig i bagaget. Ja, men du, när du kom från finjollet till denna båten, det är väl en jäkla stor skillnad på trimteknik? Det är det definitivt. Finjollen och den här är så totalt olika. Där startar man, ligger man still på startlinjen i 3 sekunder kvar till exempel, och sen vickar man till båten och skotar hem, och så var det full fart. Här måste man ju börja skota när det är 20 sekunder innan start, så att det är ju helt annan teknik där. Men, och sen kan man ju inte burka eller hänga i den här, utan fysiken har ju spelat ingen som helst roll. Ja, det är tur kanske. Ja. Men, var inte du för lätt för att segla finjollet? Jag vägde ju 72 kilo på den där tiden, och alla hade ju, alla, oj då, nu kommer någon. Alla göteborgarna tyckte jag såg ut som ett streck, som de kallade mig för Strecket. För de var ju bodybuilders hela gänget här nere. Ja. Men, på den tiden gick det bra därför att vi hade trämaster. Då kunde man anpassa masten efter den lilla kropp man hade. Ja, okej. Sen blev det aluminiummaster, och då var det svårare för oss lättviktare. Men hur länge tror du att du kommer att sälja 2-4? Ja, man säger så här. Tanken har ju slagit mig. Märker jag att jag skulle försämra mig mycket, då tror jag inte att det är lika roligt. Nej. Lite bortskämd. Men jag får fråga, fräck fråga, hur gammal är du? 62. Ja, jag är 72, så du har i alla fall 10 år att gå på. Ja då. Och du går ju inte neråt, utan jag tycker du har seglat väldigt bra den här helgen med farten. Ja, det börjar hitta den nu. Jag tycker inte du har gått fort förut, men du har gjort det. Nej, det var ett jäkla problem förut. Igår hade vi långa, vi tog inte en millimeter på varandra. Nej, så det tackar för instruktionerna. Okej, okay, men ja. Då tror jag vi går och tittar på din båt här, så får vi avsluta den här intervjun, och du kommer iväg till Gävle. Ja, jag måste över på Marstrandsön här först och hämta alla de här förtöjningslinorna och grejerna. Sen så drar jag upp till Gävle. Tack för den här gången då, trevlig resa hem. Tack ska du ha. Kör försiktigt. Ja, det ska jag göra. Tack. Hej.